Först hade de varit ute på någon restaurang. Jag tror att de var faktiskt på, som satt på Harry B. James och drack några drinkar. För jag tror att Tobbe hade jobbat på kvällen. Så var det ett raggningsförsök som gick snett ikväll om det olösta mordet på Torbjörn Andersson? Vi träffar polishästarna som klarar vinande stenar och sätter huliganer på plats. Och hon mördades, styckades och packades i en väska. Kvällens klassiska fall handlar om det makabra koffertmordet 1969. Denna väska är den som ska kunna leda oss fram till mördaren. Och välkomna till kvällens veckans brott. Och vi börjar med ett brott som har ökat markant de senaste åren. Gärningsmännen, de är fräcka och förslagna, och deras offer, de är gamla och svaga. Per Björkman är snart 96 år gammal. Han är nästan helt blind och har lite svårt att gå. För snart ett år sedan kom två män på besök. Ett besök som skulle förändra mycket. Jag ringde på dörren och min fru öppnade. Och släppte in två individer. Den ena såg ju prylig ut, men jag kände inte igen dem. Männen sa att de var poliser och att de utredde stölder i området och ville se vad det fanns för värdesaker. De lyckades sen få med sig smycken och nästan 30 000 kronor i kontanter. Det visade sig att de ingick i en liga som specialiserat sig på att lura gamla människor i hela Sverige genom att utge sig för att vara poliser. Det är omöjligt att säga hur många sådana här brott som begås, men man får en fingervisning om man tittar i polisens siffror över antalet stölder hos äldre och funktionsnedsatta i bostaden utan att tjuven har behövt bryta sig in. De senaste 10 åren har den här typen av brott ökat med 70%. Hemma hos Per Björkman går livet vidare, men numera utan Elsa. Bara några månader efter rånet gick hon bort. Hon fick en chock. Hon var misstänksam på alla som kom, mer eller mindre. Och lite chockad att de hade stulit mig framför ögonen på henne. Äldre som blir rånade i sina hem. Vad säger du om den här brottsligheten? Ja, det är ligor som då har det här som sin gren, så att säga. De opererar över hela landet. Så de kommer ofta utifrån. Och så kommer de hit och så gör de en serie sådana där brott och så återvänder de hem igen. Mm. Men många som blir utsatta, de skäms ju och lägger skulden på sig själva och tycker att de var för godtrogna. Ja, det är riktigt. Dels, offren drabbas ju väldigt hårt och de försöker ibland lösa det genom att inte göra anmälningar. De klarar helt enkelt inte av att prata om dem. De upplever som ett personligt misslyckande. Så. Ska man skämmas? Nej, det tycker jag inte ett ögonblick. Men är man något sån här hemma när det ringer på dörren, då kan man ju vänta med att släppa in dem. Och så ringer polisen då. Man ringer det här vanliga larmnumret, för det här är ju en akut situation. Och så förklarar för dem vad det handlar om. Mm. Vad säger du om att det här faktiskt är personer som ger sig på just äldre, gamlingar? Normalt för inte en människa är det obegripligt. Va? Alltså folk som ger sig på den typen av brottsoffer, gamla och barn, de har jag faktiskt knepigt med. Riktigt knepigt. Och en sån som jag ska inte ha knepigt med gärningsmän i den meningen, men... Så att där finns det alla anledningar att ladda på med resurser. Jag tycker nog att där går utvecklingen åt rätt håll ändå. Mm. Nu till kvällens olösta mord. 37-årige Torbjörn Andersson, han knivhöggs till döds utanför sin port på Kungsholmen i Stockholm för drygt 11 år sedan. Tobbe var en väldigt omtyckt person, hade väldigt stor bekantskapskrets och många nära vänner. Han var känd som en glad person, öppen, trygg. Man kände sig alltid trygg när man var med Tobbe. Det här är alltså december 1999. Det är den 12 december. Det har gått över till ett nytt dygn, alltså klockan 3 på natten.
inträffar det här mordet. Torbjörn hade en lägenhet här inne på 4 trappor. Han var 37 år gammal. Han jobbade på en restaurang inne i City i Stockholm. Just den här kvällen så hade han först jobbat på dagen på lördagen. Så gick han ut med sina vänner på lördag kväll och rörde sig i City på olika restauranger. Och gjorde sig en glad kväll helt enkelt. Den killen som han var ute med då, som var med hela kvällen då, han hette Tom. Och vad Tom har berättat efteråt så hade de varit, först hade de varit ute på någon restaurang. Jag tror att de var faktiskt på, som satt på Harry B. James och drack några drinkar. För jag tror att Tom hade jobbat på kvällen, så hade de träffats där. Och sen hade de gått vidare till någon restaurang och sen gått till, ja, vad hette det då, huset tror jag det hette på Sveavägen, gaydiskot som låg på Sveavägen. Och så hade de festat ganska hårt vad jag förstått det. Så de var rätt så glada i hatten och skildes de vid Sveavägen, hörnet Odengatan, och så gick Tobbe hem ifrån, jag tror att han gick hem ifrån hörnet Sveavägen, Odengatan. Här sitter två unga killar. Och den ena utav dem då är han som bor i Industrigatan 1 på 5 trappor. Han väntar ju på sin flickvän som är ute med sina väninnor på sitt håll. Och tydligen har man kommit överens om att träffas då. Han ska möta upp henne här vid porten. Och sen så ser han att det blir rörelse borta vid porten. Så han skärper ju uppmärksamheten. Det är bara en kort period här. Han har inte satt någon tidsangivelse för hur länge han har sett de här stå utanför porten. En kort stund bara, och så ser han att det börjar hända saker. Han beskriver att en arm, den ena armen lyft på något sätt. Sen så skiljs de åt. Han går iväg ner efter gatan, och det blir alltså Industrigatan västerut. Och i och med att han sitter kvar och tittar och ser att den andra som blir kvar vid porten ramlar ihop, så förstår han ju att det här är något, det har hänt något speciellt här. Jo, här kommer ett vittne som faktiskt bor en bit längre ner på gatan. Vi går på Fridhemsgatan nu. Han är på väg hem och han hör en duns. Som han uppfattar. Och då han kommer hit så tittar han ner efter Industrigatan och så ser han den här liggande personen utanför porten där. Så han går över gatan. Innan han nu har gått ut ur bilen så ser han den här personen som är på väg härifrån. Han ser att blickarna möts. Att killen tittar på honom också. Han ser att den här personen går iväg ner efter gatan. Han går bort till porten här. Går han fram till den här liggande personen och ser att han blöder kraftigt och att det är illa ställt, samtidigt som två personer kommer från andra hållet och närmar sig honom. Det är de här två vittnena som har suttit i bilen. Han inser ju att här måste han kalla på hjälp, och han får lite panik och kommer inte ihåg vilket larmnumret var, utan han börjar ställa frågor till de här som nu ansluter hur det var med larmnumret, och han får hjälp då och trycka på rätt knappar, och han kommer fram och larmar ambulansen. Och då kamraten, alltså bilföraren, kommer hit, så säger han: jag sticker, jag går efter den andra som försvann åt det här hållet. Och så ger han sig iväg. Han beskriver som att han ganska snabbt förlorar ögonkontakt med honom. För gatan beskriver ju en backe ut för här. Och han springer efter och säger att han springer ända till där Industrigatan delar sig. Under den här tiden så, ja, på något sätt så har den här killen bara försvunnit. Var kan Torbjörn ha mött mördaren? Jag tror att han möter honom ganska sent. Alltså, de är ju i de här krokarna och festar på kvällen. Sen går han och kamraten ungefär till korsningen Sveavägen och Odengatan. Det är där, och där skiljs de åt. Mm. Då säger han att han ska gå hem. Han har ungefär 2 kilometer till sin bostad som ligger på Kungsholmen på Industrigatan 1. Det är där. Så någonstans på den här vägen. Jag tror att han har träffat på honom ganska sent faktiskt. Nu är jag ute och gissar, men jag skulle tro här hur han har tagit sig sista biten här till sin bostad när han har passerat över bron. För den måste han över.
Det är också oklart. Har han fortsatt Sankt Eriksgatan och sen gått ner på Alströmergatan? Eller är det så att han har tagit trapporna ner till kajen och sen gått upp i trapporna? Det är kortare. Mm. Så att någonstans innan den här sektorn tror jag att han springer på gärningsmannen. Och gärningsmannen och han slår då följe fram till porten. Och där händer någonting. Och sen... Och hur dödas han? Han ett hugg med kniv som han eller stick, hugg eller stick, ja. Som hamnar i hjärtat då, så att det är dödande i sig. Det är det enda. Ett enda stick som tar så illa? Ja, det tar väldigt illa. Var det meningen att han skulle dö? Nej, det tror jag inte, utan det är något som har gått snett här. Va? Och gärningsmannen då? Och det vet vi ju då, att gärningsmannen går i riktning Industrigatan upp här. Sen är det en nivåskillnad, så när ett av vittnena då som sitter ungefär där i en bil går för att kolla offret och sen ser han gärningsmannen gå upp så här. Mm. Så att då, och då börjar gärningsmannen springa när han springer efter. Så, och han har försvunnit, gatan delar sig där nämligen, så att det är lite oklart vart han tar vägen. Men vad, hur låter signalementet på gärningsmannen? Ja, om jag då, enligt vittnena så han är lik Orup. Som, ja, alltså det är en person 25 år cirka som är kantig, smal, ljushårig cirka 1,80 lång och sådär. Så det ser bra ut, för det gör ju oro om jag minns rätt. Jag är inte så bra på sånt. Något sånt. Någon oruppliknande figur i 25-årsåldern som försvinner i den riktningen och som säkert inte har någon personlig relation eller bekantskap med offret, utan det här är ett värsta sorten mord, nämligen slumpmässigt sammanträffande. Och sen går den här initiala kontakten snett då. Och gärningsmannen försvann, men han fångades på en övervakningskamera. Trots det så har polisen inte kunnat binda någon vid brottet. Man får ju fortfarande ont i magen när man tänker på det. En obehagskänsla som aldrig går bort. Men nu kan man tänka, men nu är det mer att man tänker på Tobbe och så skrattar man, eller man tänker så här, shit, det här skulle jag vilja berätta för Tobbe, och gud vad han skulle gilla min nya mobiltelefon, eller wow, nu ska jag göra den här resan, och shit, det här skulle jag gjort med Tobbe, fan vad kul vi skulle haft om vi hade gjort det här. Det visar sig en tid efter mordet, det här gick ju naturligtvis ut i media, så fick utredarna kontakt med ett företag här inne som berättade att man här vid entrén hade ett litet kameraöga som tog bild ut mot gatan. Vi gjorde försök att stämma av vittnesuppgifterna med ledning av den här klockan som rullade i bilden också då. Man ser ju, så man kan skönja porten där borta, men man ser inte, möjligen figurer som rör sig. Det går inte att, du skulle inte känna igen din egen mamma. Då jag kom in i utredningen så började vi med den förhoppningen att offret, alltså Torbjörns kläder, skulle vara sparade. Man gör ju så att man klipper bort kläderna på sjukhuset och sätter igång med upplivningsförsök och så. De här kläderna visar sig vara försvunna. Det gick inte att hitta dem. De var ihopsamlade på sjukhuset och tillvaratagna. Naturligtvis väldigt blodiga och äckliga i någon bemärkelse. Men de var borta. I det här fallet var det verkligen olyckligt, vill jag påstå. Det är så här att vi tog upp ett spår i utredningen som vi tyckte var det bästa spåret. Vi hade bra uppgifter på honom, men vi fick honom inte till brottsplatsen på ett tydligt sätt, så att säga. Vi hade en kille häktad nära nog inte riktigt en månad, men åklagaren släppte honom. Alltså, i mitt huvud så finns det ju flera olika scenarier. Ett av de scenarierna är ju kanske att det är någon som han hade haft kontakt med
tidigare? Jag tror inte de känner varandra. De har aldrig träffats förut. Jag tror de träffas ungefär på det här sättet. De kommer runt hörnet och träffas. Möjligen kan de ha gjort en promenad tillsammans fram hit. Torbjörn som nu då han kommer hem är ganska upprymd. Han är kort sagt ganska berusad. Och jag tror att han är glad i hågen här, försöker omfamna den här personen och att de inte är bekanta. Och att det här uppfattas eller feltolkas av den andre. Och han sticker kniven i kroppen på Torbjörn. Jag tror alla människor någon gång på fyllan kanske har varit kanske lite för närgången till någon. Så jag tror inte att, liksom att det var ett mönster hos Tobbe som han var känd för. Eller som folk kände var något liksom slags obehagligt med honom. Eller så. Den känslan, så kommer inte jag ihåg det. Vi har ju gått igenom Torbjörn Andersson som person och att han är öppet homosexuell. Det var ingen hemlighet, han var det. Och hans umgänge var mycket bland, naturligtvis bland arbetskamrater och homosexuella. Han hade haft ett förhållande med en man tidigare, men just vid den här tiden så hade han inget förhållande. Tobbe var inte liksom så att han gick omkring och fjollade sig eller så. Så att om det var liksom någon som hoppade på honom för han var gay, det verkar helt... Det verkar liksom inte sannolikt, för att det syntes inte direkt så. Och vad tror du, Leif? Varför blev Torbjörn dödad? Ja, det är nog så enkelt så att kontakten går snett. Och då sliter han upp den här kniven. Det faktum att han har en sån på sig, det är en ganska stark indikator på att han håller på med kriminalitet. Och det är det där vanliga då, stölder och knark och sådana där saker. Men du menar att Torbjörn gjorde närmanden och att gärningsmannen tappade fattningen? Något sånt. Det är inte första gången det händer så. Är det inte? Nej, vi har haft ett flertal sådana mord genom åren. Så att jag tror inte det är svårare än så. Och det är svårt nog det. Kriminalkommissarie Mikael Ekman, välkommen hit. Tack. Du har varit chef för hatbrottsjouren i Stockholm. Hur vanligt är det att homosexuella utsätts för våld bara för att de är just homosexuella? Ja, det är som Leif säger, att det är inte så här väldigt vanligt, men det händer ju. Det inträffar ju på stan. Och det är oftast det som sker är att man, gärningsmännen, då, de som utövar den här typen av brottslighet, de blir provocerade av just den här människans homosexualitet, kvinna eller man. Att man går och håller varandra i handen, eller att man pussar någon på stan, eller att man på något sätt uppfattas som homosexuell. Och då blir provocerad och så ger man sig på de här personerna. Det handlar mest om misshandla då i de fallen. Mm. Kan du beskriva hur ett sånt fall kan se ut? Ja, vi har ju ett fall, ett typexempel. Det är ju två killar, eller män rättare sagt, som är sambos 40-årsåldern som ska åka tunnelbana hem på kvällen efter att ha varit ute på en restaurang. Det är ganska tomt på tunnelbanan. Det är de själva och så några stycken till. De lägger armarna om varandra, sitter bredvid varandra och bara lägger armen över axeln. Och det provocerar två stycken killar som är lite berusade och går fram till dem och sen börjar misshandla. Den pågår i princip på mellanstationen Gamla stan och tunnelbanestationscentralen. Så det är några minuter där som en ganska ordentlig misshandel sker. Mm. Och de har i princip inte gjort något annat än att bara vara sig själva. Mm. Och för några år sedan så fanns det någon som satt i system att råna och misshandla just homosexuella män. Han sitter nu på livstid. Ja. Men jag tror är smeden som han kallas för i tidningen. Jag vet vad han heter, men det kan vi lämna därhen. Jag får för mig att det inte är han, just av det skälet att han skulle nog ha följt med offret upp. Sen kan det ha hänt förskräckliga saker om det så hade varit. Va? Men den här personen, det här är mer en spontan reflex. Han stöter bort den här offret och hugger honom eller sticker honom. Det är lite oklart faktiskt. Hur var smedens tillvägagångssätt? Nej, han var mer systematisk än så. Han var ju då sökte och etablerade sådana här kontakter och såg till att han fick kontroll över dem i deras lägenhet. Och sedan så han band dem och sådana där saker och sedan så rånade han dem och sen misshandlade han dem svårt i något fall så tog han kål på offret. Mm. Så att, det stämmer inte med honom. Hatbrottsjouren jobbade just med det fallet. Ja, det är riktigt.
Ja, vad tror du då? Nej, när det gäller det här fallet så håller jag med att det är inte det hans... känns inte som han. Alltså. Det är ett annat mode. Så. Mm. Och att någon reagerar så mot någon som då, en homosexuell man som raggar på en, är det ett hatbrott? Ja, alltså det där är ju svårt att säga. Utan det där måste ju bedömas från fall till fall. Det gäller ju motivet att se varför har han gjort det här. Har han gjort det för att han har tankar om homosexuella? Att han har ett motiv att kränka den här personen på grund av sin homosexualitet? Och det kan man inte svara på förrän vi vet vem gärningsmannen är egentligen. För att slå fast att det är ett hatbrott så måste man ta reda på motivet alltså. Det är något som du brukar säga är underordnat. Den här gärningsmannen är inte en sån så att han aktivt uppsöker då homosexuella för att de hela tiden är en central del av hans hat så att säga. Utan det här är en person som i och för sig kan tycka att det är läskiga typer. Och sen han plötsligt då på det här viset konfronteras med en, så reagerar han på det här viset. Så att, men nivån är liksom, den är så att säga, det är inte det där klassiska hatbrottet där de... Mm. Pang ger sig på någon i kraft av deras ytterbeteende som inte har gjort dem ett enda litet pillekvitt. Va? Men vad säger du, Mikael, om Leif? Vad brukar du säga att motivet är ett njutningsmedel för överklassen? Ja, jag har inte riktigt samma åsikt. Då. Särskilt inte när det gäller den här brottstypen. Och det handlar ju om att här måste vi ta reda på motivet. Annars så är vi ju inte hemma på den här brottstypen. Där är ju det centrala att motivet är att kränka. Eller kanske ett underliggande motiv. Det behöver ju... kanske kan vara så att man är ute efter pengar, men man, som i det fallet Smeden, att man också har ett motiv att kränka personen på grund av den sexuella läggning, det räcker. Och där är ju ett grannlaga uppgift för polisen faktiskt att ta reda på motivet. Mm. Hur är då polisen på att utreda hatbrott? Är man bra på det? Ja, det där varierar ju kraftigt skulle jag vilja påstå. Och det här, jag möter ju fortfarande chefer och ledare inom polisen som har uttryckt att det här är en lyxfråga eller att vi inte har hatbrott i vårt distrikt. Och då är man inte bara okunnig utan man är också blind. Okunskap föder fördomar. Fördomar föder attityder, värderingar. Och kan inte vi möta de här brottsoffren i deras miljö på rätt sätt, med deras anhöriga, vittnen runt omkring här, då kommer vi hoppas efter de här utredningarna. Då blir vi dåliga på att utreda brotten och där måste vi bli mycket bättre. Mm. Nu vet vi ju inte vad det fanns för motiv bakom mordet då på Torbjörn Andersson på Industrigatan. Nej, en reflex skulle jag nog vilja påstå. Det känns så för mig. Men vad behöver då polisen för tips för att kunna lösa det här mordet? Ja, det finns naturligtvis massor med folk som vet vem som har gjort det här. Anhöriga till honom, och det är ju den knepigaste typen av uppgiftslämnare. Så att det finns någon närstående, syskon, förälder och så vidare, som vet precis hur det har gått till. Inte för att de var med utan för att de har räknat ut det i efterhand när han kommer hem med en blodig kniv och kanske blod på kläderna och sådana där saker. Va? Men det är just det där att de ska ta det där steget också. Mm. Lojaliteter som binder dem. Så att säga. Men han har säkert berättat det här för kompisar också. Och om du som tittar vet någonting som kan hjälpa polisen att lösa mordet på Torbjörn Andersson, skicka då tipsen till oss. Adressen finns på vår hemsida. Och tack så mycket, Mikael Ekman, för att du kom hit. Och övervakningsfilmen från mordet på Torbjörn Andersson var ju alldeles för suddig för att gå och använda. Men polisens tekniker brukar kunna få ut rätt mycket information från övervakningsfilmer. Och på statens kriminaltekniska laboratorium, där kan man göra ännu mer kvalificerade analyser. Nu har du fångat mig här på övervakningskameran. Ja, precis. Vad kan du ta reda på? Det jag kan och vill ta reda på, det är din längd. Så jag bryr mig inte så mycket om vad som händer, utan bara hur du står och går mest. Så då börjar jag med att ta ut ett par stillbilder ur den här filmen. Mm. Och då vill jag ha bilder där du är så lång som möjligt. För när man går så är man generellt inte lika lång som när man blir mätt så här, längden när man går till skolsyster eller så. Utan man är alltid lite kortare. Om man börjar med en av stillbilderna som vi tittar på så ser man här att linjer som borde vara raka i verkligheten är böjda i den här filmen. Och det beror på kameraobjektivet. Det är linsen som styr till det så att det blir så här. Men här är i alla fall den bilden då som är kompenserad för det här problemet. Och då ser man att de här dörrposterna och det och taket och så har blivit rakt. Men det som saknas nu då är att veta djupet i den här bilden. För det är bara platt egentligen, men egentligen så finns det ju ett perspektiv.
Jag gör en linje här. Tycker att du står här på golvet. Och så till det jag tycker är högsta punkten på ditt huvud. Sen vill jag zooma lite här för att det ska bli noga och bra. Ja, så tar du under klacken precis. Ja, precis. Och så är jag lite osäker på exakt var du står. Så då kan jag i det här datorprogrammet kan jag få bestämma ungefär hur osäker jag är. Så tas det med sen i längdberäkningen. Sådär. Oj, nu dyker upp en massa linjer här. Vad är det här för något? Ja, nu har jag räknat fram perspektivet i den här bilden. Och sen är det en massa röda linjer här. Och det är jag som har varit ute och mätt i våran korridor. Här har jag då en referensstav som är 1,80. Som man kan ställa ut på olika platser här. För ju fler sådana här man ställer ut, desto mer exakt får man. Och det kan du be polisen lokalt då ställa ut också? Exakt. Vi skickar iväg det här stativet så att de får mäta. Och filma med samma kamera som har suttit uppe. För annars blir referensen inte samma som det här man har filmat när brottet händer. Men om polisen skickar in såna här bilder till dig, vem är det som då mäter på plats? Det är polisen. Några övervakningsbilder som säkert många kommer ihåg, det är ju bilderna från NK då Anna Lind blev mördad. Mm. På gärningsmannen där. Fick ni dem hit? Ja, de kom hit, precis. Då, när det hände så hade inte vi den här metoden här. Men bilderna kom hit, men de skickades ut till olika forskningslabb, universitet och andra forensiska labb i Europa. För att få hjälp dem med att mäta längd och sådana grejer. Då hade inte ni tekniken? Nej, då hade vi inte den här tekniken. Så, då har vi fått ett resultat. Så 182,5 cm plus minus 2,5 cm skulle jag bedöma är din längd i den här bilden. Med den här kroppshållningen och med de här skorna som du har på dig. Det är mitt resultat. Mm. Ja, det är inte så tokigt. Nej. Du vill veta hur lång jag är? Ja, gärna. 178 cm. Och så har jag ju ganska höga klackar ändå. Ja, får man väl tycka. Ja. Det är de där centimeterna. 4,5 cm till då, så att det är mitt i prick. Kan de räkna ut personers vikt också, undrar man ju. Ja, alltså, men det behöver vi inte gå in på här. Jag frågade faktiskt det och det kan de jag inte. Jag väger dubbelt så mycket som du, det måste vara tröstrikt. Man är väldigt bra på sånt här, för det finns ett samband mellan olika delar av kroppen och andra delar av kroppen. Så man redan storleken på fötter och sånt där kan då användas för att bestämma längden på en person. Mm. Ganska bra faktiskt. Där missar de ju då med 4 cm. Ja, men när man räknar in klackarna så... Nej, de ligger ganska nära. Och ibland är det så lyckat så att man har en bild där de passerar någon sån här punkt. Va? Om ni har du varit inne på banken någon gång så har du säkert sett att det sitter tejpbremser vid utgången där. Mm. Och det är nu när gärningsmannen skenar ut så ska man då snabbt kunna se att han passerar mellan den gula och den röda. Va? Då är han si och så lång. Jaha. Det är därför de sitter där. Vilken nytta är det här för polisen? Det är en kolossal nytta. Alltså. Utomlands i England då, som är det exempel där man då har verkligen satt ett system. Där har man ju i stort sett i de större städerna heltäckande övervakning av gator och torg och sådana där saker. Va? Så att du kan följa dem från kamera till kamera. Och från en ledningscentral. Så på det viset så kan man leda då polisarbete i pågående brott och säga att nu går han si och så. Man får ju också alldeles utmärkt underlag för identifikation. Så att det är ju en skördeåker om jag ska använda en lantlig liknelse. Men man sätter ju också upp flera tusen nya kameror varje år. Mm. Minskar det brottsligheten? Ja, det är en mer oklar fråga. Det är ju tyvärr så att i slutändan så ska det ju till mänskliga ögon för att titta på de där bilderna. Och det är väl där som så att säga, proppen i systemet sitter. Va? Ofta finns det ju väldigt bra bilder. Va? Men de blir bara liggande för ingen har tid att titta på dem. Men är det avskräckande så att folk väljer att inte begå brott? Bland vana förbrytare så märks en mycket tydlig tendens. För de har ju ögon för övervakningskameror som inte hederliga människor har. Va? Att man försöker undvika sånt. Där jag bor exempelvis så har jag ju övervakningskameror inomhus. Va?
Det har du? Ja, det är klart. Inte så att de går hela tiden när hustrun och jag tomtar omkring där. Men så fort vi då har larmat huset så går de ju igång. Men om man har en bil som blir vandaliserad om och om igen ute på gatan, får man sätta upp en kamera då som riktas ut? Det är en mycket tveksam åtgärd i och med att den fångar då in en offentlig miljö. Va? Och där är ju grundregeln den att ska du ha kameror som täcker sånt i delar av eller i hela, då så ska du ha särskilda tillstånd. Så att... För ett par veckor sedan så talade vi om det här. Poliser som blev filmade i tunnelbanan av Jesper Nilsson. Och de åtalades för olaga tvång för att Jesper hävdar att de tvingade honom att radera filmen, annars skulle de ta med honom till polisstationen. Och nu har domen fallit och det här räckte inte för att fälla poliserna. Du uppträdde lite nervös. Ska du följa med på ett urinprov? Ja, men vänta nu. Du är jävligt muntar. Har du tagit någonting? Nej, jag har inte tagit något beslut. Ja, men jag tycker det verkar så. Alltså, seriöst. Vänta. Det här är inte okej. Okay. Du trodde att de här poliserna skulle fällas? Ja, jag trodde det. Alltså, det är en 50-50. Hade de inte varit poliser så hade de blivit fällda. Men vid den här typen av åtal, de åtalades ju då för ofredande alternativt olaga tvång, alternativt tjänstefel, så blir de friade på samtliga punkter. Och det händer vid åtal just mot poliser i ungefär halvparten av fallen, vilket är en väldigt hög andel förluster för en åklagare, för att normalt så vinner åklagarna 19 av 20 av sina åtal. Mm. Tingsrätten sa ju att Jespers berättelse var mer logisk och trovärdig än polisernas, men ändå så döms de inte. Ja, precis. Det ska vara ställt bortom varje rimligt tvivel och allt det där. Så att de kom undan. Nu vet vi inte om detta ska överklagas. Och hur det går där. Det är en bevisvärderingsfråga som ligger i botten. Vad tycker du om den här domen? Nej, jag tycker det är åt evigt. Det ska inte jag säga. Men jag tycker deras uppförande i samband med det här, det lämnar i stort sett allt övrigt att önska. Va? Så här ska inte polisen bete sig. Det är bara att hoppas att de kommer till insikt om den saken och förbättrar sig själva. Annars kommer det här gå åt helvete för dem under deras fortsatta verksamhet som poliser. Va? Så vill vi inte ha det. Va? Mm. Så det är skötaste som gäller. Va? Hade de blivit fällda så hade de inte fått sparken. Va? Men det hade inte varit någon merit direkt. Va? Det här är ingen merit heller. Va? Allmänheten blir förbannad på sånt här och de har goda grunder för sin förbannelse. Poliser får inte bete sig så här. Vi har fått många tittarfrågor efter förra veckans program om mordet på Katrin da Costa. Och Kalle och Lotta, de skriver så här. Du sa ju att det inte fanns några sadistiska inslag i det här. Men hur kommer det sig då att ena bröstet var bortskuret på Katrin? Ja, det har vi naturligtvis funderat på. Det har ju skett efter dödens inträde. Och det som jag tror är det rimliga skälet att det har med själva transporten att göra. Enkelt uttryckt, det är lättare att få ner kroppen i de här säckarna om man skär av så mycket som möjligt. Det låter ju otroligt. Ska man behöva skära bort ett bröst för att transportera kroppen? Ja, det visst. Det beror ju på hur kroppen ser ut. Va? Men det finns ingenting som indikerar de traditionella uttrycken för sexuell sadism. De är påtagligt frånvarande. Så det står jag nog fast vid. Det finns någon annan orsak. Det kan också vara så att det kanske finns ett bitmärke på bröstet, va? Som har uppstått i samband med någon sexuell aktivitet. Och att gärningsmannen på det här viset vill ta bort bevisning. Va? Av samma skäl som att det inte är ovanligt att man skär bort händerna på folk som man styckar. Just för att man inte ska kunna identifiera dem med hjälp av fingeravtryck och sådär. Så det finns olika möjligheter. Men det finns ingenting som är särskilt sannolikt som skulle indikera att det är ett uttryck för sexuell sadism. Okej. Okay. Jeanette, hon har en fråga här. Mordet på Katrin da Costa är ju preskriberat. Betyder det att polisen inte kommer jobba med fallet även om man får nya spännande uppgifter? Man får inte jobba med fallet. Men här finns ju ett starkt intresse. Jag antar att man skulle tillsätta en sån här kommission, för att det här är ett formidabelt övergrepp mot de här två i och för sig friade läkarna. De har fått sina liv. De har berövat sina liv. Men om de kommer... En kommission skulle ju då vara oförhindrad om att titta på det här fallet igen, så att säga. Ja. Däremot inte att väcka åtal mot någon. Gärningsmannen är ju skyddad, en riktig gärningsman.
Men du vill ha en fristående kommission som granskar detta? Ja, för att anta nu att vi hittar gärningsmannen. Det går då inte ens att väcka åtal mot honom. Däremot så kommer det få en avgörande betydelse för de här båda oskyldigt utpekades upprättelse. Och det tycker jag faktiskt inte är ointressant. Jag blir upprörd över detta av samma skäl som jag blir upprörd över att man friar de här poliserna i tunnelbanan. Mm. För någonting där man bara behöver röra dem för att höra hur illa de beter sig. Andreas Duveskog, han skriver så här. Är det vanligt att brottslingar ger sig till känna efter preskriptionstiden? Nej, det är ytterst ovanligt. Det där är någon myt att de har något så starkt inre tvång att erkänna grova brott. Det är mycket sällsynt. Det är så där så att man nästan minns det de gånger det har hänt. Va? Kan du minnas något? Ja, det minns jag. Jag minns exempelvis ett mord där gärningsmannen då erkänner i samband med att han tar livet av sig själv faktiskt. Så att det händer, men det är mycket ovanligt. Mm. Och har de väl klarat sig preskriptionstiden ut så har de oftast inte minsta tanke på att, så att säga, komma skuttande och säga att det var jag som gjorde det. Andersson skriver så här. Jag undrar varför poliserna idag måste se ut som lapplisor med reflexväst. Jag vet inte det. Jag vet faktiskt inte varför de måste göra om det. Han tycker inte att de inger något förtroende med den här västen. Ja, men jag tycker de oftast, det som stör mig lite, att de ser ut som de ska landstiga i något krig eller något sånt där. Den här gula västen känner du väl igen som du drar på sig ibland? Ja, den har jag väl sett ibland. Det kan väl vara praktiskt om man håller på med trafik och sådär. Mm. Ja, när vi har jakt ner hos mig, då brukar folk ha på sig röda västar och sådär, trots att vi inte skjuter på dem. Men det är väl inte hela världen, och det finns viktigare frågor. Har du frågor till Leif, skicka dem då till oss. Adressen finns på vår hemsida. Och nu ska det handla om polishästar. En del av er kanske tycker de är stora och lite skrämmande. Som ryttare tycker man att de är väldigt ståtliga. Varför använder man polishästar, Leif? Ja, det är ett väldigt effektivt övervakningsinstrument, speciellt när de har stora folksamlingar. Folk är rädda för hästar, enkelt uttryckt. Om du kommer då flanka med ett halvt ton så här, då flyttar folk på sig. Mm. Och så att det är i vissa situationer ganska oslagbart instrument. Va? Problemen är ju kusarna själva som kan vara ganska nervösa. Och därför måste man ha en särskild sort som får bli polishästar som inte är så hispiga, då, enkelt uttryckt. Och jag fick ju chansen att vara med då polisen tränar sina hästar. Och det var ingen vanlig ridskolelektion, det är inte. Vi ska till polisrytteriet i Stockholm. Jag var polis och så sökte de folk hit och jag har ju ridit hela mitt liv och så tänkte jag att jag ska... Ja, men det kanske kan vara bra att kombinera polis och ryttar. Ja. Och så kom jag in och det är 18 år sedan och jag har inte ångrat det en dag. Det är ett fantastiskt jobb. Men det kan ju gå rätt vilt till. Du blir aldrig rädd. Jag känner mig trygg i sadeln. Jag kände mig nog tryggare i sadeln än på backen, kanske. Ja. Men kan du ge något exempel på någon riktigt hetsig och extrem situation? Jag tror de flesta ryttare skulle säga det när de var nere under Göteborgskravallerna. Under EU-toppmötet? Ja, att det var en extrem situation. Varför då? För det våldet som hästarna möttes utav. De kastade så väldigt mycket sten och att på den tiden hade inte vi den skyddsutrustning vi har idag. Skyddsutrustning, vi har ju en häst här mitt emot oss. Ja, han har ju Yankee här då. Han har en nosplatta för att skydda nosryggen här. Sam, han vill inte gosa med dig. Vänd dig om. Och sen har han då ett visir för att skydda ögonen. Och det är framförallt mot färg har de använt att kasta så att hästen alltid ska kunna se. Och sen har han ju skydd på benen. Sen har ju Ingegärd som rider, hon har på sig stora skydd här under för att skydda bålen, axlar, armbågar
och även under de här chapsen som hon har på sig så har hon knäskydd och lårskydd på sig. Plus en skottsäker väst. Vad väger det där? Sammanlagt ungefär 23 kilo utrustning plockar vi på oss när vi ska ut under de situationerna. Då hoppar man inte lätt upp och ner på hästen? Nej, det gör man inte faktiskt. Och de står helt stilla. Otroligt. Det här klarar ingen ridskolehäst. Nej, det är inte värt att pröva. Men hur är ni beväpnade då till häst? Tjänstevapen. Ja. Jag har pepparspray. Som radion förstås då. Och sen kan ju inte vi använda en vanlig batong. Utan då har ju vi den här pisken då som om någon kommer för nära hästen och kan försöka och ja, vill ta tag i dem, börja hänga sig i tyglarna och sånt, då får vi freda oss med den här. Mm. Kom igen, Eva. Kom igen. Nu motar vi demonstranter här alltså. Ja, orangea. Ja. När det bränner till och börjar kastas, då sitter vi för det mesta i vanlig ridhjälm. Och då gäller det att kunna vara lite snabb och ta upp den vita skyddshjälmen som vi då har. För nu kan det vara riktigt riktigt stökigt. Ja. Och stenarna viner och då fäller vi visiret. Vi vänder snett igenom. Jättebra Camilla. Ställ höger. Bryr ni inte om röken utan bara ställ åt andra hållet. Jättebra. Skritt. Vi håller skritten. Och nu håller vi igen Camilla. Och går ut på kedja. Håller vi igen så de hinner ändå gå lite framåt. Kolon på två vänster varv. Och det här kan vara utanför Råsunda, fotbollsstadion. Bra. Ja, bra. Duktigt. Ja. Jättefint. Fotbollshuliganer här. Ja, de här är hyfsat vänliga, men vi ska flytta dem så använd kommunikation för att prata med dem. Vi får backa nu. Backa. Vi får backa. Ni måste backa nu, det kommer andra. Ja, ni måste backa här. Så. Vi måste flytta er. Ja. Bra, jättebra. Bra, vi har halt. Tack så mycket, det är mycket bättre att vi står här, för det ska gå ett tåg där bakom. Tack så mycket! Hästars instinkt är ju faktiskt att fly faror, så det är ju väldigt få hästar som lyckas stå ut med det här, eller hur? Ja, det är ju flyktdjur. Va? Ja. Flockdjur och flyktdjur. Jag lärde mig rida på ritterit faktiskt. Jag träffade din gamla ridlärare där. Ja, det är bra. Hon kan rida. Det betyder bättre vad jag kan. Men jag har faktiskt aldrig blivit avslängd av en polishäst. De har man väljer dem ute efter psyke, va, så att de är helt enkelt betydligt mer stabila än hästar i genomsnitt. Mm. Och så tränas de på ett annat sätt. Men varför är det bättre att rida in i en folkmässa massa än att köra in en polisbil? Ja, det är bland skaderisken minskar ju om du har kontroll på din häst så. Sen är det väl så enkelt då att många människor de är faktiskt livrädda för hästar på goda grunder så de flyttar på sig. Och om du då kan trycka undan någon med bredsidan på någonting som väger 500-600 kilo så är det något annat än att försöka mota dem själv. Och köra in i folksamlingar med fordon, det är ju inte aktuellt. Va? Mm. Så att polishästarna är ett ganska vettigt mellanting. De påstår att det sker väldigt sällan personskador. Mm. Det är mest plåtskador, någon bil som får en sig en spark. Ja, det är riktigt. Det är väldigt lite skador i samband med det här. Jag tycker det är trevligt också på något sätt. Polisrytteriet blir kvar, tror du? Ja, det hoppas jag verkligen att det blir. Just nu pågår rättegången mot tre 19-åringar som är misstänkta för mordet på en 26-årig man i Bollnäs.
Enligt förundersökningen så dödades den här 26-åringen på ett mycket brutalt sätt. Tortyrliknande former, sägs det. Och kroppen kördes ut i skogen och där styckades den. Och vi ska nu visa en rekonstruktion som polisen har gjort med en av de misstänkta. Och vi vill varna för att det finns obehagliga detaljer i det här inslaget. Han ramlar ner på golvet. Han ligger och skyddar sig. La mig på en gav honom slag i ansikte. Sen tog han hammaren och började slå på hans knän. När vi tog upp honom och skrek var tabletterna var, som bara la vi ner honom åt andra hållet. Då låg han så här och blod runt huvudet så i en pöl. Sen tog jag kranen, kallvatten, spruta på honom. Över kroppen. Han kommer in och börjar slå honom på knäna igen. Ser du kniven då? Jag ser att han står mot huggen mot honom. Kan du visa det för han så. Så? Han sticker. Ja. Han dog i badrummet. Mm. Dog hur vet du det? Jag hörde när han slutade andas. Och sen tog upp han, la han på magen så att blod rann ut. Tvättade ur badkaret, lyfte upp han, la han där. Alla står nu. Tog plastpåse, drog över den här till mitten av kroppen. Tog en plastpåse och drog över här till mitten av kroppen, tejpa i mitten. Vi går ut i skogen. Det är mörkt. Och graven huvud. Med en yxa eller med en spade. Tar upp huvudet i håret och står och skrattar åt han. Ja, till och med garvade poliser är chockade över brutaliteten i det här fallet. Mm. Varför är det så brutalt? Ja, de håller ju på med sånt där som sådana där gör. Va? De försöker försvåra identifikation av offret genom att slå ut tänderna på dem. Så där. I dagsläget helt verkningslöst vad den här personen identifieras så fort man hittar en bit av honom. Men det är svårsmält för vanligt folk att andra människor kan bete sig så här. Men jag har... Är det inte svårsmält för dig? Nej, det är det faktiskt inte. Jag har sett mycket värre. Och då har det just varit personer med den här kriminella bakgrunden som har gett sig på någon tidigare affärsbekant då, som har ådragit sig deras misshag. Ja, för varför har de dödat honom? Ja, det är ouppklarade affärer och så dödas han och sen så ska man göra sig av med kroppen och då ska den transporteras bort och styckas eller tvärtom. Det är båda varianterna förekommer ju. Va? Mm. Men vi kanske ska säga det att ingen av dem har ju erkänt mord, men de har erkänt att de har deltagit i den här våldsutövningen. Ja, jag hörde ju den här göken då som han, det är ju inte han som så att säga är... avslutar det hela med dödligt våld utan det är ju en av de andra och det är mycket vanligt förhållningssätt. Det hindrar i och för sig inte att de kan dömas för mord. Mm. Och, men finns det en tendens att det kan bli ännu brutalare och grövre när det är flera gärningsmän som är inblandade? Ja, kanske. Det är lättare att göra sig av med en kropp om man är flera. Va? Det är mer än halverar tiden om man är två. Så att det finns ju olika skäl. Men är det flera inblandade i ett sånt här styckmord, för det här slutar ju som ett sånt, mm. Så då är det en ganska klar anvisning om i vilka kretsar man ska söka gärningsmännen. Och det är just i kretsar av tungt kriminellt belastade. Och det brukar man få en föraning om redan när man får identitet på offret, vad man ska leta. Är det ensamma gärningsmän så är det ofta relationsrelaterat. Men att säga att det ena är knepigare än det andra, jag skulle nog vilja påstå då att de här där det är flera inblandade, de är i regel lättare att ta koll på. Mm. I och med att man har flera som man kan prata med så kan man använda det de säger mot de andra och få fart på processen. Har du en ensam gärningsman som bara sitter och skakar på huvudet, då kan det bli jobbigt. I lördags så hittades en kropp i vattnet utanför Lysekil. Det finns ingenting som tyder på att det ligger ett brott bakom det här. Men för många som är äldre och bor i området så var det här säkert en påminnelse om det som kvällens klassiska fall handlar om. Koffertmordet för mer än 40 år sedan. Kungsportsplatsen i Göteborg, slutet av augusti 1969. En resväska i ett skyltfönster väcker nyfikenhet. Men det är inte vilken väska som helst. En dryg månad tidigare hade den hittats flytande i Göteborgs skärgård.
Inuti låg en styckad människa. Det var här vid bojen i sundet mellan Gåsö och Grundsund som två Lysekilsbor i en motorbåt fann väskan vid sjutiden i morse. Polis tillkallas och väskan öppnas på bryggan. Den innehåller bålen av en kvinnas kropp, men armar, ben och huvud saknas. Det var i den här väskan av smärting och av italiensk tillverkning som den mördade kvinnan låg. Väskan är just nu den enda ledtråd som polisen har att gå efter, jämte de kvinnokläder, en gul badkappa och en vit blus med svart tidningstryck på som hittades på Gåsö den 17 juni. Det är dock ännu ovisst om detta klädfynd har med brottet att göra. En tidning som hittades i väskan är från den 6 juli, vilket kan motsäga den teorin. Obduktionen som nu är klar visar att den mördade kvinnan sannolikt är under 40 år. Ett lodrätt är vid naveln tyder på att hon någon gång genomgått en underlivsoperation. Polisen utgår ifrån att mordet skett någonstans i närheten av platsen där väskan hittades. Flera av de tips som polisen fått från allmänheten har pekat mot den här idylliska badviken som heter Munkevik på Skaftö. Den ligger precis mitt emot den plats på Gåsö, det är här på andra sidan, där man i torsdags hittade väskan med den mördade kvinnan. Medan rättsmedicinsk personal försöker identifiera kvinnan utifrån operationsärret fortsätter polisen samla in uppgifter. De tips som har kommit in har framförallt gällt resväskan som av ett par personer setts driva utanför Gåsö i början av denna vecka. Detta tyder på att väskan inte flutit upp från botten där den hittades. Den kan lika väl ha kommit från Lysekil eller öarna omkring. Polisbåten i Lysekil har idag gått i skytteltrafik mellan de olika öarna för att kontrollera de mest intressanta tipsen. Samtidigt har man inlett en intensiv inventering av de 15-20 kvinnor som rapporterats försvunna på västkusten i sommar. Efterhand kan man utesluta de flesta kvinnorna, med ett undantag. Det är en 36-årig gift kvinna som senast varit bosatt i Göteborg och som försvann den 6 juli i Göteborgs centrum. Den 6 juli är ett hett datum. En av de tidningar som låg i samma väska som bålen av kvinnan är just från denna dag. De fynd som gjorts vid obduktionen och vid genomgång av sjukhusjournalerna stämmer också överens med den nu aktuella Göteborgsfrun. Kvinnan heter Margareta av Forselles och har under de senaste åren levt som prostituerad i Göteborg. Polisen får nu ett stort antal tips om personer som hon har setts tillsammans med under tiden för försvinnandet. Men spaningarna leder ingenstans och det är nu som polisen bestämmer sig för att visa upp resväskan för allmänheten. Jo, det gör vi därför att denna väska är den som ska kunna leda oss fram till mördaren. Vi vet nämligen att väskan som är tysktillverkad endast är importerad hit i ett antal av 400. Endast 399 svenskar kan alltså ha en sån här väska hemma idag. Den 400:e är mördaren. Men ännu skulle det dröja länge innan mördaren hittades. Det började se ut som att koffertmordet skulle förbli ouppklarat. Först efter ett år återkom polisen till Lysekil för nya undersökningar. Bra, det är kriminalpolisen. Just nu är det högsäsong i Lysekil. I hamnen ligger fritidsbåtarna tätt. På gator och torg trängs bofasta och tillfälliga Lysekilsbor. Tidpunkten för operation dörrknackning är just vald med tanke på detta. Det är idag så när som på en dag, exakt ett år sedan den mördade kvinnan såg sista gången. Operation dörrknackning går ut på att hitta vittnen till ett mord ett år efteråt. Hur har det gått? Ja, det har faktiskt varit magert. De har inte någonting att lämna. Så går ytterligare ett år. Vi är framme i augusti 1971. Polisen får flera tips om en läkare med koppling till området där fyndet gjordes. Enligt vittnen hade han också en väska av den typ som använts. Det var bara ett problem. Mannen var död sedan några månader. Men nu går allt mycket fort. Bara några dagar senare hittas flera påsar med likdelar i närheten av läkarens sommarställe. Kroppsdelarna tillhör
Margareta av Forselles. Polisen kommer också snart i kontakt med en vän till läkaren, en psykolog. Han berättar att läkaren träffat kvinnan på en pub i närheten och tagit med henne hem. Efter mordet gömde läkaren kroppen i källaren innan han tog upp den och styckade den. Därefter placerade han delarna i olika väskor som han dumpade från sin segelbåt i skärgården. Eftersom läkaren redan var död tvingades man lägga ner utredningen. Men koffertmordet anses ändå uppklarat. Och du minns väl även detta, Leif? Ja, väldigt väl faktiskt. Det var när man då hittade den här bålen. Att det är den som flyter upp först är inte så konstigt. Det blir ju gasbildning och sådär. Så att den här väskan blir som en ballong. Och när den kommer upp, då gör man så. För det fanns inget DNA och sånt här på den här tiden. Att då skickar man en beskrivning på den här bålen plus de ganska ovanliga operationer som den ursprungliga innehavaren har genomgått till landets samtliga operationsavdelningar. Och den som hittar den här aktuella journalen på patienten är faktiskt min dåvarande hustru. Hon blev stolt som en tupp, om en kvinna nu kan bli stolt som en tupp. Men, så att det här fallet, det trillade ner tidigt. Och det var så man identifierade? Ja, så, alltså hustrun då. Det, jag är inte inblandad på minsta vis. Men hustrun var den som skickade tillbaka det där. Och då kunde man då rättsmedicinskt fastställa att det här är rätt person. Man hade väl redan då misstankar i den riktningen. Men långt senare då, för jag menar nog att det här är uppklarat. Va? Det den här gärningsmannen. Han gick händelserna i förväg då och tog livet av oss. Det långt senare så har jag då satt mig med det här ärendet faktiskt. För att jag är väldigt intresserad av det. Och där är det två läkare. Den här andra som är med på kvällen när det här händer. Men som aldrig kommer att åtalas. Han är också läkare. Han är inte psykolog utan psykiatriker faktiskt. Numera i pension om någon blir orolig. Så att... men det här är ett styckmord på en prostituerad kvinna. Som där är två läkare inblandade och det har naturligtvis en intressant bäring för det som senare kommer att, ungefär 15 år senare kommer att hända med Katrina Costa. Ja, tankarna går ju direkt till henne. Ja, och då där finns statistiskt stöd. Det är inte så enkelt så att det inte finns sådana här gärningsmän i tidigare brottsstatistik, för det finns det till och med i Sverige. Men du tror inte att läkarna är skyldiga i Katrina Costa-fallet, men det faktum då att prostituerade kvinnor blir mördad och styckade och kanske också av sina kunder då. Det här är en kund. Han gör det här i sin egenskap av kund. Han och hans kompis, de tar med henne till den här mördarens läkarens läkarmottagning i centrala Göteborg. Det är där allting händer. Men är det ett vanligt scenario? Är risken större att prostituerade kvinnor ska råka ut för sånt här? Ja, det här är mycket ovanliga brott. Det ska vi ha klart för oss. Men prostituerade kvinnor tillhör definitivt riskgruppen att råka ut för sånt här. Så att i den meningen så är det ju typiskt då. Många av de här styckmördade kvinnorna som vi har haft här i landet, de har haft den här bakgrunden. Vi hinner inte mer ikväll. Vi får tacka så mycket för att ni tittade. Och när vi är tillbaka nästa vecka så handlar det om det mystiska tvättstugemordet i Örebro. Vi ses då. Ha det bra så länge.